då så, för att få rätt namn på våran tag för kanalen så måste vi se till att våran tag läser diametern och system name. Vi klickar på den här taggen, väljer Edit Family och här kan vi titta på vilka labels vi har. Den här labeln som jag har valt är alltså System Name, det är den som måste finnas här. Okej. Så. För mitt System Name, det är ju Mechanical Tilluft 1. Och så vill jag inte ha, jag vill att det ska bara stå T1 här. Så, vi gör så att vi går till View och User Interface. Här öppnar vi vår System Browser. Vi kan komma åt Mechanical till luft 1 här. Och här kan jag byta namn på det. Så i Properties-menyn som jag måste ha uppe samtidigt så skriver vi T1. Så. Och då ser vi att då byter ju taggen ut till det namnet också. Vi kan göra samma sak med frånluften. Så här går vi till frånluft, klickar på den och så skriver vi, vad ska vi skriva? Oj. Kanske F1 då. Så. Och om jag taggar en av frånluftskanalerna så blir det samma sak här. Jag får kanaldimensionen och systemnamnet. Så.